Gör du, Paula? Kastar du in grejer på vår tomt? Nej, va? Det gör jag inte. Jag står här och håller då. Okej. Okay. Ja. Men du är på min. När du kastar på min. Jag lägger dem på min. Ja, det är bra. Du får lägga dem där. Ja.